Here, riders, random start. Riders ready, watch the gate. Well, with that, we all can run your head. Så ligger de väldigt jämst in på åken, upp på kuppen. In i första böj. Och nu lyft då från första böj på andra sträckan, då kommer de här. Det här är vi kom, stängt en ledning, den är fine, den har lite mer platsen. In i andra kurvan, nu får den tredje sträckan då. Det ser ut som att det är Joel som ligger och där tror jag på en andra plats. Så kommer hon in på tredje kurva. Nu börjar det bli jämnt där då. Första, andra och tredje platsen kanske. Det är en fight här. Det är en fight där vi rinner mot på. Nu är det tre åker. Ska vi se här då? Så tar han den tredje platsen. Bam! Det där får vi se på att hon har avgjort det där. Här också har vi sista åkare mot.